När han vann på Åby senast så hade han faktiskt två galopper på vägen. Så att vi ska se hur vikarierande Thomas Urberg lyckas med storfavoriten här i V5-inledningen. Startbilen släpper fältet där. Och nummer två, Vinny Victor, är snabb ut. Men utifrån är det också nummer tre, Sobel Alexis Flor. Och ännu längre ut nummer sex, Sevs V, som är mycket kvicka ut. Och nummer två, Vinny Victor. Han har blivit av med ledningen i alla fall så här kort efter start. Det är nummer tre, Sobel Alexis Flor. Peter Untersteiner i sulken som har tagit ledningen. Nummer 6, Sevs V, backas ner i rygg. Då hamnar Thomas Urberg som första häst i andra spår. Men Thomas Urberg, han kommer definitivt att prova för ledningen här. Och det ser väl också ut som om Peter Untersteiner vill släppa. Favoriten 2, Vinny Victor, fram utvändigt och är på väg att ta över ledningen här efter knappa 500 meter. Första 500 meterna som öppnats efter 1.15.0. Och då är han då i ledningen, storfavoriten nummer 2, Vinny Victor, med 3 Sobel Alexis slår närmast. Första häst i andra spår, dansken nummer 5, Chip Hope. Det har säkert Thomas Urberg fått det här loppet precis dit han vill. Han får just nu bestämma i ledningen med storfavoriten. Nummer 2, Vinny Victor, som har nummer 3, Sobel Alexis Flor i rygg. Utvändigt där nummer 5, Chip Hope. En intressant dansk som senast startade ner i Italien mot Varen bland annat. Där räckte han inte. Lite lättare ikväll, men här kan det bli tufft för honom när favoriten nummer 2, Vinny Victor, nu får bestämma i ledningen. Fram emot första 1000 som har öppnats efter 1.17.5. Det är ett behagligt tempo för storfavoriten. Nummer 2, Vinny Victor. Längden före 3, Sobel Alexis Flor, och 5, Chip Hope, som fjärde häst sedan nummer 6, Sevs V. Från kön försöker nummer 10, Golden Gate, men det är väldigt långt fram till nummer 2, Vinny Victor, som är mitt i sista kurvan. Har 5 Chip Hope på utsidan, där bakom sedan 3 Sobel Alexis Flor, nummer 6 Sevs V. Men det är nummer 2, Vinny Victor, storfavoriten, som det ser ut som har Thomas Urberg har allting klart här i början utav upploppet. Han låter Vinny Victor sträcka ut lite och genast så har då storfavoriten ryckt undan, skaffat sig en klar ledning. Och 100 meter från mål så har han redan avgjort nummer 2, Vinny Victor. 6 Sevs V närmar sig visserligen något, men nummer 2, Vinny Victor, han gör inte favoritspelarna besvikna här i V5-mans första avdelning. En mycket enkel seger tillsammans med Thomas Urberg. Ovan SF. Fram i ledningen har vi nummer 1, Victoria Pri, med Patrik Södervall närmast följt av nummer 4, Vene Queen. Sedan 3, Lisette Intressant. Och på fjärde plats sedan nummer 7, Anna Mor, har på utsidan nummer 6, Wayside Terrific. I ledningen ut ur den första kurvan nummer 1, Victoria Pri. Via tredje spår kommer då nummer 6, Wayside Terrific. I rygg på ledaren nummer 3, Lisette Intressant, som på utsidan har 4, Vene Queen. Hästarna kommer fram till första 500 meterna efter 1.18.5. Med nummer 1, Victoria Pri, i ledningen. På utsidan nummer 6, Wayside Terrific. Invändigt sedan 3, Lisette Intressant. Utvändigt är 4, Vinny Queen. Och i rygg där, Jan Hallberg med nummer 7, Anne Amour. Favoriten nummer 2, Go On SF, har kommit i kapp. Sitter just nu sist invändigt. Men har givetvis problem därifrån i det här loppet. Ut på sista bortre långsidan så är det nummer 1, Victoria Pri, som leder halva längden före 6, Wayside Terrific. Sedan 3, Lisette Intressant, 4, Vene Queen. Där bakom sedan då nummer 7, Anna Mor. Hästarna kommer strax fram till första 1000 som öppnas efter 1.18.5. Jag tror att ledande Patrik Södervall bakom Victoria Queen är rätt så nöjd med det tempot. Han leder här längden före 3, Lisette Intressant, och nummer 6, Wayside Terrific. Då är nummer 7, Anna Mor, och Jan Hallberg på gång i tredje spår. Nummer 1, Victoria Pri, före 6, Wayside Terrific. Det biter inte speciellt bra för nummer 7, Anna Mor, ute i tredje spår. Innanför där finns också 4, Vene Queen, och i rygg på ledaren nummer 3, Lisette Intressant. Först in på upploppet kommer nummer 1, Victoria Pri, med Patrik Södervall. På utsidan nummer 6, Wayside Terrific, Jörgen Sjönesson har gått utvändigt hela vägen men ser ändå ut att kunna gå i närkamp med ledande Victoria Pri mitt på upploppet. Fram utvändigt om nummer 1, Victoria Pri, nummer 6, Wayside Terrific. 1, Victoria Pri, eller 6, Wayside Terrific. Det är hårt sista biten, men visst var det nummer 6, Wayside Terrific, med Jörgen Sjönesson som satte nosen först. En liten överraskning här i V5-2. Det är en jul att kanske kunna försvara innespåret eller hitta ut i andra spår. Där lämnar startbilen fältet. Ett Columbus invändigt, men utifrån också nummer 5, Rybo Rodney, en längre ut 6, Amiral Poison. Då är det tufft in i första kurvan här, och det är nummer 5, Rybo Rodney, och Jörgen Sjönesson till ledningen. Och då hamnar ju förstås det en jul i bryderier här. Han har nummer... Och så galopperar storfavoriten.
Galopp för storfavoriten i första kurvan när han alltså inte kunde försvara ledningen. Och då är det andra hans favoriten, nummer 6, Amiral Poison med Lars Wester som har tagit ledningen. Med nummer 4, Pine Mountain närmast. 6, Amiral Poison med 4, Pine Mountain på utsidan. På väg upp mot första 500 som öppnas efter en 15,5. Och favoriten, ja, han har tappat väldigt mycket, nummer 1 Columbus och Stenhjul. Samtidigt som 6 Amiral Poison får hårt press i ledningen utav nummer 4 Pine Mountain. Nummer 6 Amiral Poison behåller dock ledningen med 4 Pine Mountain på utsidan. Även tredje hästen, den nummer 5 Rybo Rodney har galopp. Som tredje häst nu då nummer 2 Aces Cassidy. Närmast följd utav nummer 11 Galant Ritz. 6 Amiral Poison i ledningen med nummer 4 Pine Mountain i rygg. Ni skymtade nummer 1 Columbus långt efter ledande nummer 6 Amiral Poison som varvade på 1.17,5. 6 Amiral Poison i ledningen nu med nummer 2 Aces Cassidy snett på utsidan. Där bakom 4 Pine Mountain och 11 Galant Ritz. Tredje på sedan nummer 7 Prince Action. I tredje spår en attack då ifrån nummer 9 Pride Bunter. Drygt 800 meter till mål när nummer 6 Amiral Poison då har längden före nummer 2 Aces Cassidy. I rygg på ledaren 4 Pine Mountain. Utvändigt är sedan nummer 11 Galant Ritz. 6 Amiral Poison. En häst som i de tre senaste starterna har vunnit 2 lopp. Och har fått bestämma och drar undan här också någon längd i ledningen före nummer 4 Pine Mountain. Ett Columbus, ja, han är på gång nu ut i tredje spår, men han har förstås väldigt långt fram i det här läget till ledande nummer 6 Amiral Poison. Som leder före 4 Pine Mountain, 2 Aces Cassidy och i tredje spår också nummer 9 Pride Bunter. Vi ser Columbus i bild, men det ser trögt ut för Stenhjuls häst just nu. Han har långt fram här i början av upploppet till ledande nummer 6 Amiral Poison. Mitt i banan försöker då också nummer 9 Pride Bunter som är stark och brukar hålla fart den sista biten. Allt jämt nummer 6 Amiral Poison i ledningen före 2 Aces Cassidy och 9 Pride Bunter. Så närmar sig nummer 9 Pride Bunter den sista biten, men visst håller han undan Lars Wester bakom nummer 6 Amiral Poison. Och Stenhjuls häst Columbus, ja, han reparerar till en femte plats, men segern till Lars Wester bakom nummer 6 Amiral Poison. Där är de iväg. Nummer 1 Silly Röd Junior får en hygglig start från innespår. Man kan ju inte alls försvara ledningen. Den har nummer 3 Besons Prille tagit. Utifrån kommer fort också nummer 7 Bandit Bocke. Blir det dock galopp för nummer 7 Bandit Bocke? Galopp också då för nummer 3 Besons Prille. Och är det nummer 5 Provo Canyon som är på väg mot ledningen. Och i första kurvan ser ni också galopp ner i kön för nummer 9 Prins Eban. Nummer 5 Provo Canyon i ledningen med favoriten nummer 1 Silly Rug Junior närmast. Nu ska vi se vad Axel Jakobsson gör. Han väljer att inte prova för ledningen. Lars Gustafsson bakom ett nummer 5 Provo Canyon såg bestämd ut. Och då valde Axel att ge sig direkt. Man har öppnat första 500 efter det snabba 1.15,0. Nummer 5 Provo Canyon i ledningen med nummer 1 Silly Rug Junior närmast. Axel Jakobsen som i det här läget väljer att gå ut i andra spår. Han vågar inte sitta kvar bakom ledande nummer 5 Provo Canyon. Flyttar ut sin häst i andra spår, vilket innebär att nummer 1 Silly Rug Junior kommer att få ett tungt lopp. Nummer 5 Provo Canyon med 1 Silly Rug Junior på utsidan. Där bakom sedan nummer 4 Lord Moonlight som på utsidan har nummer 2 Clenton Nörgård. 5 Provo Canyon med favoriten nummer 1 Silly Rug Junior på utsidan. Kilometertiden blev 1.20. Betyder att Lars Gustafsson har fått sänka tempot ordentligt fram i ledningen. I tredje spår kommer nu en attack ifrån nummer 11 Mr. Bill med Lennart Forsgren i sulken. Det är dock kvar där ute i tredje spår Axel Jakobsen. Han hade bestämt sig där. Han skulle inte släppa ner Lennart Forsgren framför sig. 5 Provo Canyon springer och bryter kraftigt fram i ledningen. Ni ser Lars Gustafsson har problem i kurvorna med nummer 5 Provo Canyon. Se om det går bättre ut på rakan här. Nummer 1 Silly Rug Junior på utsidan. Där bakom sedan 4 Lord Moonlight och nummer 2 Clenton Nörgård. Medans nummer 11 Mr. Bill ser ut att ta det tufft ut i tredje spår. Med 600 meter till mål så är det nummer 5 Provo Canyon halva längden före favoriten nummer 1 Silly Rug Junior. Där bakom sedan 4 Lord Moonlight och nummer 2 Clenton Nörgård. Fram invändigt är också nummer 14 Mackie Hoff. De
in i sista kurvan. 5 Provo Canyon med ett Silly Rug Junior på utsidan. Axel Jakobsen har inte gett upp, men han har en längd fram till ledande nummer 5 Provo Canyon. Där bakom finns också nummer 2 Clenton Nörgård. In på upploppet, 5 Provo Canyon leder med favoriten nummer 1 Silly Rug Junior på utsidan. Längre ut kommer också nummer 2 Clenton Nörgård. Favoriten ser ut att ha det tufft här i början utav upploppet. Det är nummer 5 Provo Canyon med Lars Gustafsson som har ryckt undan. Mitt i banan kommer nummer 2 Clenton Nörgård. Längre ut också storskrällen 14 Mackehoff. Men han håller undan ledande nummer 5 Provo Canyon med Lars Gustafsson. Och då blir det en överraskning här i V5-4. En 16-åtsare nämligen i form utav Provo Canyon och Jägersros. Lars nummer 3, Hand Over The Bread Fred med stenhjul. Det är tuff körning om ledningen att vänta här i loppet, och vi får se om Stefan Söderqvist lyckas med sina intentioner att behålla ledningen. Ja visst, är han ruggigt snabb ut nummer 2 och Sundens Virvel, utifrån också nummer 4 Raxon och som tredje häst nummer 3 Hand Over The Bread Fred. Men det är inget snack om saken, favoriten har tagit ledning in här i första kurvan för Stefan Söderqvist. 2 Åsundens Virvel med 4 Raxon på utsidan. Via tredje spår kommer år nummer 8 Glory då. Sten Julan har hittat en perfekt position. Det kommer att bli tredje par utvändigt här för Hand Over The Bread Fred. Fram i ledningen alltså favoriten nummer 2 Åsundens Virvel. Utvändigt nummer 8 Glory då. Man öppnar första 500 efter 1.14. Det är nummer 2 Åsundens Virvel, favoriten som leder. Det är bra tryck på loppet med nummer 8 Glory då på utsidan. Där bakom i rygg på ledaren nummer 9 Super Singel som på utsidan har 4 Raxon. Och där bakom då i tredje par utvändigt nummer 3 Hand Over The Bread Fred med stenhjul. Det är drygt 800 meter till mål. Nummer 2 Åsundens Virvel i ledningen. Har nummer 8 Glory då på utsidan. Stefan Söderqvist har alltså fått precis den positionen han vill ha med nummer 2 Åsundens Virvel. Då attackerar nummer 10 The Last Piece. Första 1000 efter en 16,2. Stenhjul har valt att sitta kvar i tredje utvändigt med nummer 3 Hand Over The Bread Fred. Har lite problem att komma loss nu och det är långt fram till ledande nummer 2 Åsundens Virvel. 2 Åsundens Virvel på väg in i sista kurvan med 8 Glory då på utsidan i tredje spår 10 The Last Piece. I rygg på ledaren nummer 9 Super Singel som verkar ha mycket krafter kvar för Thomas Urberg. Och via fjärde spår kommer Jörgen Sjönnesson också med nummer 5 Mac Trotting. In på upploppet så leder favoriten nummer 2 Åsundens Virvel med 8 Glory då på utsidan. Långt ut kommer då nummer 5 Mac Trotting. Allt jämt nummer 2 Åsundens Virvel i ledningen med nummer 5 Mac Trotting spurtar mycket fort här mitt på upploppet. Närmar sig hela tiden den ledande favoriten och kort för mål har väl Jörgen Sjönnesson bakom nummer 5 Mac Trotting avgjort. Jajamän, det blir en andra V5-seger ikväll för Jörgen Sjönnesson bakom nummer 5 Mac Trotting. Hästen tränas i Kalmar utav Tommy Säv.